Ja, det här blir bara en väldigt, väldigt kort genomgång av den här lektionsseriens fortsatta disposition. Hur ni kan tänka, hur vi kan tänka att ni ska följa den på bästa sätt kanske för att få ut så mycket som möjligt av den. Jag ska försöka jobba lite grann med färgkodning så att ni känner igen det här. Vi ska börja med att i några delar här nu prata om säljarens, alltså näringsidkarens avtalsbrott och då de två huvudsakliga avtalsbrotten, nämligen dröjsmål och fel. Och då börjar vi med att titta på det kopplat till den här, det tillämpningsområdet ni vet som handlade om en vara. När en konsument köper en vara av en näringsidkare. Och det var ju det där vara med eller utan digitala delar. Om ni behöver gå tillbaka och repetera de där begreppen så finns ju de i de tidigare delarna här i den här lektionsserien. Så det som vi kommer titta här på nu först och som vi kommer lägga mest fokus på, det är då dröjsmål, vilket betyder att när en vara då inte levereras i tid. Och fel, alltså när det finns något fel på den här varan som konsumenten har köpt. Och då ska vi titta på det på lite olika, liksom göra lite nedslag i konsumentens rättigheter och skyldigheter utifrån olika saker. Sen kommer vi avsluta med en liten del som handlar om ja, när man då köper, när en närings eller konsument då köper, eller rättare sagt så här, betalar för digitalt innehåll eller en digital tjänst som inte är kopplad till en vara, alltså som inte är kopplad till en lös sak, typiskt sett en pryl. Vad finns det för bestämmelser då? Och där ska vi inte djupdyka så mycket utan vi ska skrapa lite grann på ytan och jämföra lite grann kanske med bestämmelserna som finns om när man köper en vara, alltså en lös sak. Så kommer det se ut.